Hello fellow YouTube watchers. Idag så är det tisdag den 21 november. Klockan är 22.30 och jag hinner bepacka. Imorgon klockan 8.10 går bussen, så det känns som en lägre tid. Så vi ska ha lite tvätt med bland annat mina kostymbyxor som jag ska med mig imorgon. Jag ska ta dansk imorgon med mina två kompisar i klassen, Hanna och Emma. Vi ska vara här från torsdag förmiddag till söndag förmiddag. För det är egentligen kul. Hanna förlor på lördagen, så vi ska fira henne bland annat, men liksom bara för att mest ha kul. Jag kommer känna igen att jag två av fyra från mitt Uber-företag. Säg en sjukare packare än jag. Jag behöver nu är en till t-shirt. Alltså jag har ju massa, jag har halva väskan kvar, så att jag kan ju fylla på. Men minst en t-shirt. Och sen funderar jag på om jag ska med mig på mjuka byxor också. Men annars är jag liksom klar. Alltså, och tycker att det här är ett litet handbagage. Det är så fucking bra packa. Och så tänker jag med tre shotglas, så vi kan ta en shot på flygplatsen. Kul va? Om ni inte har sett Grey's Anatomy eller till säsong 14 och vill inte ha en spoiler, spola fram 20 sekunder. Person som precis gråtit Meredith. Hon vann Harper Avery och alltså Jacksons tal. Jag satt på det och bara spelade om och kollade om och igen. Det var så jävla fint och alltså gud. Nej, typ det Lexi och allting. Jag måste bara kolla upp den här scenen och bara säga, för fan, jag typ saknar alla jävla karaktärer. Och i det här avsnittet så kom det in några deltagare eller några patienter som såg ut som Mally, Izzy och Christina. Och då såhär, alltså så jävla tänd. Jag bara grät, alltså godnatt. Vi ses i några timmar eller några sekunder, för ni är fel. Är ni laddade? Supertaggade. Om vi kommer på den där bussen. Vi är på bussen. Det är kaos där ett tag. Vi är på. Jag tror vi skulle missa bussen. Eller inte komma på bussen i alla fall. Och med er ut. Ja, full dags. Vi har lite kvarg, banan och granola. Vi ska missa planet, men baggage grejen stänger om en halvtimme så vi kan. Oh my god! Vi börjar på resan och tappar kameran. Det går sen, tyst. Vi incheckade och nu ska jag göra en liten surprise som jag berättade igår i vloggen om. De här är väldigt nervösa. De här är så nervösa, de vet inte om vi ska göra. Nu ska vi göra oss här i busskuren. Kära vänner, det här är ju lite av en festresa. Jag tänkte vi börjar igång den här festresan redan nu. Jag har med mig tre shotglas och en platta! Och jag gillar dig faktiskt. Här kör du eller? Skål! God morgon. Spilla på min haka. Klockan halv elva på morgonen. Det är så fin. Yes, get that. Vi är incheckade och klara. Kollade böcker, susade runt. Jag skulle... De hade dock inte Jukeboys. De hade inte Jukeboys bok. Eller... De hade inte något heller. Man får inte köpa sådana här. Så här ser Hanna ut på söndag. Värt nämna att vi kommer hem söndag morgon. Jag jobbar både söndag kväll och måndag kväll. Jag ska gå hem och sova. Prov måndag med Lina. Thank you. There you go. Thank you. Vi har landat. Vi var på toan och kom ut och det första vi ser är våra väskor. Perfekt jävla timing. Och vi hade glömt oss i toan. Nej, det är bra. Nu kör vi. Nu går vi vidare. Come on. Party lab. Vårt boende och fick hit om man kommer in. Är vi? Oj, det här är det! Jag hittade det! Någonstans ska det vara nyckel också. Gud vad bra att jag outar hennes gömställe. Här! Pip! Pip! Det är så jävla många om och men och snack med världen så hittar vi. Hon sa inte så här. Nu var den här dörren liksom så att vi trodde det här var en lägenhetsdörr. Ja, vi trodde att det här var ingången till lägenhet 4. Hon bara yes, 4 and 5. Vi bara nej, det här är bara 4. Hon bara yes, 4 and 5, the red door. Jag bara men vad fan. Men sen så kom Hanna på det. Va? Och nu har vi hittat hem. Oh, wow. Men gud, det här är liksom förvaring. Det här är inte vad det ska vara. Gud, men det här var ju härligt. Men det, så det här är en bäddsoffa antar jag, eller? Vi betalade 450 spänn för flybet, tur och retur och tre nätter här. Och här ligger liksom vodkan. Oj, det är uppskattat. Men nu missar jag ju vloggen. Men det är mer öppnad upp här och så kommer fram tre jävla dockor.
Fan, fan, fan vad Anna Bell. Jag leker med henne. Ja, alltså när man är full, går snart som när den här. Jag kan ju paxa den här på lördagen, för jag kommer ju spy ner hela. Men jag känner att du måste verkligen bädda innan, för alltså vi kommer inte orka i kväll. Men alltså jag blir inte så full som ni blir. Alltså jag kan bara... Nej, jag blir inte heller det. Men snälla, jag klarar av att bädda en säng när jag är full. Men kan jag gå och äta lunch? Jag håller fan på att dö, klockan är typ 2. Jo. Kolla, åh, det här är typiskt, alltså... Kolla, det är citroner på lakanet. Alltså exakt min far, tjeckiska far, min farfar också. Typiska lakan, inte så här vitt och fräscht av marmor. Nej. Så som man inte ska få se på. Jätteärligt. Usch, känner du bra? Mm. Alltså jag känner att vi skulle tvätta själva. Ja, de hade tvättat. Kan inte du köpa lakan? Nej men lägg av, det här är inte ens så farligt. Alltså jag bodde på ett ställe, jag bodde som en bit som heter shithole. Jag är van med så sjuka. Då sov jag på en träplanka. Fast inte dusch, fast inte toa, det var bara dust. Jag kuddar också. De var dock ofräscha. Zebra fresh. Det här är liksom vår byggnad och... Där man ser inte, men man ser med IRL är shoppingmallen där de har liksom Bershka, Zara, Pull & Bear, hela köret. Kommer från Uber. Ja, Uber chauffören rekommenderade den mallen. Han bara yes, yes. Och hur går det i jag har ingen aning. I don't fucking know. Last name means pair. Vi är här på shoppingmallen precis vid oss och det är food court och köper lite mat nu. Tjejerna körde en box KFC och delade på. Var det gott? Mm, och jag körde en chicken pad, oj, pad thai. 50 spänn för en pad thai, det är lite sjukt. Och sen hittade jag ingen nocco, men det här får väl duga. Maten är uppe, det var supergott och nu går vi ut och shoppar lite i Bershka. Hittade den här härliga, åh, nu håller kameran väldigt dåligt. Manchesterjacka på 200 spänn. Uff. Oj, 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 ni var så tweenie, tweenie. Jag prövar faktiskt ut Vilma. Jag skulle bara gå och kolla i affären där snabbt och kolla vad som finns och shoppa imorgon, men det här är egentligen, jag har gått runt och kollat hur länge som helst nu. Jag är ju en julhatare, det här är två julälskare. Alltså det här är orimligt, det är fucking... Nej! Hur kan du hata julen? Alltså såhär julmusik och bara... Ja, nu går det runt här och inredeshoppar och funderar på om de ska frakta hem det här. Åh, herregud. Jag har druckit en nock och en nock och är Red Bull idag, ändå håller jag på att somnar. Jag vill behandla mat, kan vi gå hem med de här tjejerna har ju... Nu är det dags för matinhandling, äntligen, jag håller på att dö där borta. Och alla så här är så jävla blandade smaker, alltså. Jag vill inte ha någon macka, hon vill ha ljusgrön, jag vill ha fullkorn. Ja, men jag vill ha ägg och smoothie. Så hittills har vi tagit en vagn, vi har fyllt upp resten med våra påsar. Har jag tagit varsin avokado och det här. Åh, jävlar. Tequila and dark spirit. Det är en tequila cider 7%. Det kostar 10 kronor. Nu är det brödutvällning här. Åh, herregud. Det här vill jag ha i alla fall. Gillar ni bananer? Det kan vara härligt att ha som ett mellis, tänker jag. Men jag vill ha andra små. Konstiga pastor. Och ja, jag har precis ett läppcolors. Wow, exklusiv pasta. Ja. Alltså jag är minst det sett. Ja, som dig. Pasta, konstiga spår. För det här är inte chokladpasta. Choklad. Hallon till. Usch. Okej. Men jag vill ha de andra. Vi är färdighandlade och... Emma börjar lasta upp det viktigaste först, såklart, typiskt henne. Vi kommer nu behöva ta en Uber med 400 meterna hemma för att vi har köpt så jävla mycket vätska. Vi har köpt massa dricka och utblandning och... Och ikväll blir det pasta carbonara. Emma ändå som kan laga mat, så hon ska laga och vi ska näpa, säger hon. After alcohol. Så lite bakisdricka. Spännande. Det är jättebra. Mm. Fantastiska Emma har lagat middag till oss. Mamma. Nej, Emma. Du måste ju göra bafferna. Ja, det var jag som lagade allting. Här finns en härlig carbonara. Okay. Samtidigt vi äter ska vi titta på vem är mest. Vem är mest på? Nej, men se på musik. Jakob. Jag sitter på musik, tycker jag. Det är för att vara mysigt. Miss soon to be birthday kid, what do you do with the honor? Bam, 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 bam. Skål då, hörni, för första kvällen i... Inte broke än, eller full. Alltså, eller förlorat pengarna på Epic Games. Det är fan merit, alltså. Skål! Vi har bestämt oss för att gå ut. Vi håller på att köra lite dricklekar nu och... sminkat oss och ska bryta om och ta bort mascara på locket och sådär. Nu blir det lite mer bubbel och även en shot.
ja, tre shots igen. Nu kör vi lite vin då. Armen i vilken, vilken skin. Så var det menat, vi skulle leda bort, bort alkohol, ja, vi ska dansa, dansa. Sväva som bom, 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 bom. Ströra där rosor i mitt hår. Hej, skål, boppen upp, boppen upp. Jag vet inte om vi är här imorgon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dags för utgång. Men vi är ju, aj, Emma, inte så. Du bara vända. Vi är på Parlament, en klubb här. Det är Hannas krogdebut. Han, de snackar lite såhär i 5 minuter och bara, ska Hanna få komma in eller inte? Hon får på lördag, då är det torsdag. Så de kollar på hennes lägg, hur länge som helst. Får du komma in, alltså hon har fått med extra lägg liksom. Nu ska vi göra en jacka med mig i garderoben. Kostar 2 av deras, det är 5 kronor. I mean, you seem to love to carry people all the time. Krogdebut. Det är så jävla stolt över min älskling. Han är gift. Han är gift. Ja, han är gift och har en son eller en dotter med 3 år gammal. Men ja, ja. Här är det. Han är 25 år gammal. Hans flickvän är 35 år gammal. Det är inget fel med det. De har gjort slut. Han har en 3-årig son. Och nu är han här, han är från Irland. Han är här i Kitan för att köpa en lägenhet för att få tillbaka frugan. Men ändå gör han sådär. Men radio i bakgrunden. Wow, Cindy boy. Förhoppningsvis ser vi ut som honom då. Wow. Nu kommer de att skriva. Fast vi är typ lagt in 22 gånger 2,6. Hejdå. Hoppas vi får bli tillbaka. Det är lallish. Men vad är 9, 20 och 50? Jag nej, någonting skrivs ut. Kolla, don't forget to follow on Instagram. Oj. Yes, jag kommer. Men jag vill göra ett eget skriver ut upp för bröstet. Uff! Uff! Alltså, lato musica mu. Ni valde fulaste. Det här är bilden som valdes på mig. Kul, kul, kul. Ursäkta, jag ser ut som att jag vet inte vad. Det går så 10 av deras. Vi talade 22. Nej, 20 av deras. Kostar 20? Vi fick tillbaka det på spänn. Men vi betalade, det kostar 10. Men vi betalade 22. Så vi fick tillbaka en 2. Så vi betalade 20 när det kostar 10. Ah, ja, det är ett roligt memory i alla fall. Vi är hemma. Hanna, hur var din krogdebut? Det var svinkul. Det var lite jobbigt där ett tag. Jag mådde så jävla illa. Mm. Men jag spydde inte. Jag klarade mig och jag blev inte påhoppad. Ja. Och på hurlada från riktigt blir en extra dubbel utgång. Tack för dagens video. Så hörs nästa. Ha det bäst. Hejdå! Varför står det typ på någons ögonfransar? Ögonfransar? Här står... Emma stod på de här fransarna som ligger på golvet. Inte mina heller. Vad är det? Det är typ världen som jag bor här. Det är dockornas. Dockorna? Åh, fy fan. Vart är jag? Jag går inte. Kom och gå till Carlex.